Rullen nu, nu vänd ner. Knuff, det är frikast. Ja, jag är med. Det är snabbt, vi vill inte stoppa. Ja, men jag är med. Det är som!
läget så här. Nu kör vi. Okej? Du kan ta den själv, Oliver. Du kan ta den, ja. Jag bara gör! Jag bara gör! Rör på dig, Sam! Du är med dig! Ja, kör vi! Ja, en mer. Tre kvar.
Aja! Det är bra! Jobba bakåt med Bajen! Nästa! Nästa mot mål! Nästa mot mål! Jabba in! Kör vi! Full fart! Duka! Jorro! Det är bra! Nästa sitter Bruno, kom igen! Nästa, Luka. Nästa! Ja, Luka. Ja, fint.
Sätt fart på bollen. Bolltempo nu. Snart timeout. Det är okej, man får vara glad. Jobba. Thank you.